Anki har en egen värld. Anki, där är. Gud, du får inte göra så här. Men jag är tillbaka. Ja, du är här nu. Okej, okay, ja, ja. Jag är här på riktigt. Jag kan peta på dig så. Det fungerar väldigt. Känner du? Bra när du har varit. Ja! Ett hologram. Åh, det känns så bra. God morgon och välkomna till en rullande talkshow. Brum, brum, tut, tut, allt som man säger. Nej, men det känns fantastiskt att vara tillbaka. Hur känns det för dig? Nej, men det är väl. Alltså det är ju jättekul att du är här. Alltså det är ju, men jag akta, ju. Nu kan jag slå dig på riktigt så att du får ta det jävligt lugnt nu. Ja, nej, men jag har ju haft andra människor. Jag har ju haft andra kompisar. Det där, men det där är ju Daniel nej. Norberg. Ja, visst. Han var här istället för dig. Men du har väl varit ganska ensam utan mig. Ja. Känns inte bra att jag är tillbaka. Jo, det känns inte bra ändå. Helt ja, okej. Vad bra. Jag tycker det känns fantastiskt att vara här i bilen på riktigt. Jag har suttit på en iPad. Jag har suttit på en green screen gånger två. Jag har varit ersatt. Ni glömde ju att köpa med någonting till mig från... Ja, men vänta, du kan ju inte få kolla på avsnitten och sedan alltså polisen är efteråt. Nej, men alltså polisen kommer väl efter brottet har hänt. Nej, men det är väl det som är grejen med poliser. Nej, men det är som när man ser folk så här som åker sjukt, moped sjukt, inte moped, det går inte så fort. När de åker motorcykel sjukt snabbt och så filmar de det och lägger upp det på YouTube, då blir det typ preskriberat för att polisen var inte där och tog dem. Ja, du tänkte så. Och i och med att du såg då att jag inte köpte något nice åt dig på Max, då tycker jag att det är preskriberat. Jag tycker inte att det är preskriberat än. Nej, det är det inte. Sen la du ner en chili cheese i min chokladask. Det visste inte jag för en tre dagar senare. Nej. Så när jag öppnar där så ligger det en lite små, eller små, det ligger en snuskig chili cheese i chokladasken där. Så att jag fick ju slänga fyra chokladbitar som den låg runt liksom. Barnprogram. Barnprogram, ja. Barnprogram var ju kul när man var liten. Jag har förberett, än en gång, ett quiz åt dig. Du förbereder så ja, mycket. Ja, jag förbereder. Vad duktig jag du har är. Suttit och förberett hemma. Ja. I natt. Shit. Hela natten har jag suttit. Och gjort research inför det här avsnittet. Och hittat ett gäng gamla barnprogram som jag tror att alla minns. Men jag tror inte man minns dem. Nej. Förstår du vad jag menar? Nej, absolut inte. Jag tror man behöver en liten påminnelse så för att komma ihåg dem. You shall unlock my memories. Yes, I will unlock your memories. För jag tror att du minns dem när du väl hör introlåtarna. Men kommer du veta vad barnprogrammet heter? Ja, jag fattar. Förstår du? Jag fattar. Ja. Absolut. Tror du att du kan det här? Tror du att du kan vara duktig på det här? Alltså, jag har ju sett barnprogram. Jag såg på barnprogram pinsamt länge. Och du är ju ännu pinsamt längre, för du är ju ändå kvar i det. Så att jag tycker att... Nej, men absolut. Jag tror att jag kommer bli irriterad, känns det som. För det tror jag också. Jag hatar när man... Så vi kallar den här lilla quizen för barnprogram en gud. Vi börjar väl lite smått så här då. Jag tar över styrning tills att hon har ord eller fara, då kommer jag bara. Du vet att du alltid kan och passa på. Snyggt, du kan den. Det här var ju det absolut bästa barnprogrammet. Det var ju här jag upptäckte min kärlek för rödhåriga människor. Det var ju Kim Possible, Bella. Var man mer rödhårig när ja, du var liten? Ja, det finns ett gäng. Ja, men snyggt, du tar första, du har en poäng. Fan vad nice. Tack. Kuk. Helvetes jävla fan. Du känner igen det, du kan det ju. För det låter ju lite militäriskt. Du kommer inte ta den, va? Jo, vänta. Rasten. Ja, rasten. Okej, visst. Gud vad gillar. Skönt det känns. Det känns skönt, ja, verkligen. Är du redo för nästa? Här kommer den. Ros mot nos. Det kan vara ris eller ros. Det kan bli fel och det kan bli rätt. Brandy och Herr Morris. Du kan det, Brandy du kan det Morris. Du är för bra på det här. Men du har valt dem som var mina favoriter. Är det så? Hittills är det bara liksom. Hade vi alltså samma favoriter verkar det som? Ja, alltså när är på... de här barnprogrammen från? 00 ja, men de är till... från början av 00 till 05 kanske. Ja. Eller Brandy och Herr Morris tror jag är 06 som egentligen är helt... Nej, det kan inte vara. Du pratar om barnprogram som du gör med årgångsviner. Nej, men Brandy och Herr Morris var ju ett fantastiskt jävla program. Men det var så snöskigt, hans snor och allting. Ja, mycket... fy fan. Det var så jävla grafiskt. Vi tanka. Ja, men du har varit borta länge. Tankar på tanken. Om man kommer till himlen när man dör, betyder det inte att himlen är hemsökt? Det här var ju rätt dumt. Nu åkte jag till biltvätten. Varför gjorde du det?
Ska vi åka igenom den? Tvätten på tvätten. Okej, okay, är du redo då? Här kommer en ny. Adjö, farväl, godnatt. Godnatt, spyr bort min vän. Du tror att du tar det längre du sjunger. Jo, men vänta nu, jag ska bara ha exakta namn. Ja, de gjorde en parodi på det. Ursäkta. Men vi sitter ju här och väntar. Förlåt, man drar inte upp sina snorskiga tubsocker på instrumentbrädan. Du har så här amerikanska strumpor. De borde gå hela vägen upp, för annars man får inte se mitt benhår. Jag har ingen benhår. Va? Har jag visat har, det? Ja, men du rakade till din video med ja. Det. Ja, jag vet. Alltså det är helt sjukt, vill du känna? Ja. Liksom. Nej men gud! Dra, känn. Så såg jag också ut en dag. Eller en gång. Nalle har ett stort blått hus. Ja. Även snyggt. Malvin Studios gjorde en parodi på den som heter Nalle har en blå stor kuk. Det har jag glömt bort. Det känns väldigt Malvin. Det känns väldigt Malvin. Kommer du ihåg Malvin Studios? Ja, det gör man. Det är ju en, det är en riktigt legendarisk svensk YouTube-kanal. Ja. Varför ska han tvätta sin bil? Den är ju jätteren. Han är en sån som åker varje dag och tvättar bilen bara för att. Han är inget bättre för. Nej, men, jo, men han vill ha den så här, alltså den ska skina varje dag. Nej, men gud vad läskigt. Ska man få in backspegel och grejer då? Va? Ja, det måste man ju då. Nej, inte dra ner rutan min. Varför då? Då blir jag ju blöt. Du kan ju inte dra ner min rutan när vi ska åka in och sen glömma bort. Ja, den. Du menar så. Du förstod inte. 8 minuter, vad valde han för sjukt program? Han hade ju en helt ren bil. Och så väljer han det lyxigaste. Vilket program är 8 minuter? Min plånbok är inte här. Min plånbok är... Ska jag behöva betala för din biltvätt? Ja, men alltså... Jag hatar dig. Ta den billigast. Den dyraste? Nej, inte den. Nej, Hampus, nej. Vi behöver inte ha samma som han. Va? Är du redo för en till låt? Åh, ja. Oh, vad mysigt. Var ska man med däcken? Ska de liksom... Var det nödstopp? Så vi vet det. Ja, det står stort som fan där. Stopp. Va? Man hör ju inte ens musiken. Va? Man hör ju inte ens. Till. Men du får inte höra den igen. Anki har en egen värld. Anki. Jesus Christ. Jag tror att det är Anki och Pytte. Ja, det är det. Är det rätt? Ja, rätt. Ja, bra. Och det här var för mycket för mig att ta in. Vadå? Där är mitt favoritprogram. Det var det jag trodde att det var. Alltså jag har sån, haft sån dröm av att ha två feer. Alltså... Förlåt, vad heter den? Fairly Odd Parents. Ja. Jag kommer ihåg när Jimmy Neutron gjorde en crossover. Gjorde en crossover med den Timmy Turner. Den är så sjuk. Den är jättespeciell för att Timmy Turner... Ja, men det är olika, helt olika animationsstilar. Den är ju 3D. Ja, så det blev jätteintressant. Jag kommer ihåg den också. Oj! Vad som avslöjade den här tror jag är ringklockan. För dagmasken har... Jag tror det är... Så de bor i en by med massor med olika typer av figurer och den huvudpersonen är en mask med en hatt. En mask? Nej, jag vet vad du menar, men det är inte det. Vad heter den programmet då? För masken med hatten är berättarrösten. Du menar den. Nej, jag tror du har fel. Med björnar, inte björnar, men nallebjörnar som... Vad fan är det då? Mm, jag vet vad du menar. Men vad är det här då? Är det någon som vet vad han pratar om för program? För jag vill jättegärna... Nu får jag mina tvångstankar. Jag behöver verkligen veta vad det programmet heter. Jag vill ha mat. Nu har du alltså tankat, du har biltvättat, du, nu ska du ha mat. Är det, vad är det för lyxdag? Är det för att jag är tillbaka? Firar vi att jag är tillbaka? Nej, jag har glömt mitt kort igen. Fan. Fan, jag blir ju fattig av det här. Bra, vad var koden? Vilken var det här nu då? Arthur. Men du kände väl igen den? Ja, hej. Vilken under... För den är... Men den såg jag inte på. Jag tyckte inte det var så bra. Jag nej, inte jag heller. Men den är lika gammal som dig. Fuck. Hej! Tack så jättemycket. Har du någon gissning på vad det kan heta? Ja.
Tre vänner och Jerry. Ja. Det är det. Det är det. Är det inte Cartoon Network? Det är ju en svensk skapelse. En ganska bra svensk produktion. Det är som en version av Eddie och Eddie. Det är en svensk... Ja. Ja, lite. Haha, det är det faktiskt. Pingu! Fan vad du kan där. Alltså... Och så dansar de inte och så är massor med färgglada färger. Mamma kom in i 70-talskläder. Du sa det samtidigt som det hände. Va? Du sa det samtidigt som det hände. Jag har ett klippet här. Gud vad roligt. Det är... Ah, jag brände mig! Fuck! Det är Håkan. Ah! Jag tog kaffet som att det var en vatten. Är det Håkan? Och det var jättekallt. Är det Håkan? Eller Sune heter det väl? Sune? Ja. Är det Sune? Det är klart att det är Sune. Jag tänkte på Håkan Bråkan eller att det var Bert. Men det är Sune. Ska vi dansa? Ah, vad jobbigt! Åh, vad jobbigt! Alltså jag tror att det här väcker så mycket minnen hos folk. Här, de här programmen. Jag tror att det här är liksom det. Gjorde jag. Otroligt nostalgiskt. För mig var det när jag satt och letade vet, i natt. Jag var så här, wow. Lazy Town. Ja. Det är det. Men jag tyckte det var så kul med, vad heter han? Bad Guy. Ja, vad fan heter han? Han blev ju en meme när han gick bort. Ja, precis. Vad jobbigt att vara en meme. Nej, han var ju en meme innan han gick bort. Vad sa du? Han var en meme innan han gick bort. Var det innan? Ja, och sen så gick han bort, jag tror det. För han var ju, han gjorde ju någonting på den memen, kommer jag ihåg. Och sen något år senare, ja, skitsamma. Sorgligt det blev nu. You, we got the whole place to ourselves. You and me gonna hope to see some coming down. This is a sweet life. Alltså för att ha dåligt minne så har du ganska bra minne. Alltså något så otroligt. Ja men faktiskt. Secret Codys ljuva hotellliv. Ja. Alltså det var ett jävla bra program. Men jag blev så arg nu när Disney Plus kom ut. Jag vet inte, du sa det. Hampus ringde mig. Ja. Jag hade precis skaffat Disney Plus. Hampus ringde och bara, varför är det inte Secret Cody bra nu? Ja men när man sitter och ser på Hannah Montana typ. Då är det såhär, det är fortfarande bra. Ja. Alltså det håller. Visst, det är lite pruttiga skämt. Men det funkar. Men Secret Codys ljuva hotellliv, det var verkligen så här. Jag håller inte med dig. Men man måste kolla på det ur ett perspektiv av nostalgi och inte ur ett perspektiv av jätte superduper bra manus kanske. När jag var liten. Eller vad tänkte du på? Jag kommer tänka på ett skämt från Sacco Cody. Ja, du ser, det var kul. Ja, det var vilket kul. Skämt var det? Arwin har en pokal. Han vill inte berätta att han har den här pokalen. Och då säger Sacco Cody, men det står ju ditt namn på pokalen. Nej, det är min brors. Men har ni samma namn? Ja, vi var en fattig familj. Vi hade bara råd med ett namn. Det är ett skitbra skämt. Det är ett jättebra skämt. Som jag går runt och drar ibland. Nej, gör du? Jo, för jag snor det. Nej. Det är så här, ja, vi hade bara råd med ett namn. Ja, men jag tänker på det med riktigt bra barnskådisar. Även svenska, typ, ja men julkalendern i år ser jättebra ut. Ja, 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 hur får man barn att skådespela så bra? Nej, men jag vet inte. Jag vet inte om det är... Har man liksom tränat om sin födelsen. Som en häst. Ja, men det känns ju så. Sen, du och jag försöker skådespela och vi är väl hyfsade på det. Men djupt imponerad av barn som är duktiga på att skådespela. Ska vi ta en till här? Så ska vi rucka loss! Åh! Vad fan är det? Vad nu vill bara med förstås. Gör vad du vill! Musse så hans gäng! Ja! När coronapandemin slog till och de skulle börja göra tv-program utan publik, då behöver man ju applådmaskiner. Ja. Och då har jag fortfarande bild i huvudet av att applådmaskinerna ser ut som de gjorde i Hos Musse. För i Hos Musse, när publiken inte kunde komma, då satte de ut wellpappkartonger av figurerna. Och så fanns det en cylinderformad, 3 meter hög grej med mussehänder på som... Just det, precis. Och jag tänker fortfarande att på SVT nu när de har applådmaskiner så är det en sån... Som... Aldrig hört. Nej, du, en nyfiken, en icke nyfiken. Ja, men det tog ju på att han sa nyfiken. Jag visste inte att det var ett barnprogram. Vilken tråkig sista låt. Var det sista? Ja, sista. Vi kan ju inte gå ut på det här. Nej, det kan inte göra. Det blir skitsorgligt. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Brum, brum.